var det inte så det här. Jag var inte. Fint att se er. Fint att höra er. Fint för oss att få komma till Västergötland och möta det här, så här mycket folk och så här mycket värme. Tack så mycket. Vi spelar väl egentligen i Lidköping lite för sällan. Men vi hade en väldigt fin kväll på Läckö slott förra sommaren. Tack ni som var där. Ganska många egentligen. Vi är här för att vi älskar att spela musik. Vi är här för att vi tror att musik är viktigt. Tror att det är viktigt med ett levande kulturliv. Det är viktigt, men det är också hotat av folk som inte ser några andra värden än ekonomiska värden. Som inte ser värden i eldsjälar som håller en stad levande med små och stora scener, replokaler och kulturföreningar. För till och med att ett levande kulturliv kan vara det bästa vapnet vi har mot utanförskap. Men inte alla som ser det där. Vi måste visa dem. Tack för att ni har kommit hit. Välkomna. Just